Eller vadå? Behöver du den? Jag tror jag har. Nej, men det var ett ljud, eller? Hello there, are you here, my friend? Hello there, are you here? Nej, men vadå? Vad snackar du? Termometer? Vi har ju termometer. Mellan då? Spirit, show yourself. Vi har ju en sån, hallå. Men... Bitt lampa! Det var knäckt alltså. Ja. Du slänger den här. Donna. Spirit, show and self. Oh, han dukar. Jag dör ju. Ah! Lite en child! En lite child! Vad händer? Jag kan inte komma in. Fan, hela mitt jävla... Fan, hela, jag bara hackar fram och tillbaka. Jag knäckte! Alltså det funkar, du kan inte stå så där nära. Jag fick en fyra. Knäckte i mitten. Då ska jag inte sniffa, men jag tror inte det är någonting. Alltså. Du kan inte stå i henne, det funkar inte så. Det var fyra. Ja, men, det är signa. Vänta, låt mig stå. Jag får signal. Var ett kid, då måste vi ha med oss Marie. Det heter faktiskt child, inte kid. Can you write in the book? Du har satt på den här. Spirit, alltså, can you write in the fucking book? Alltså jag tänkte med jänk och så, det är inte så jävla optimerat. Can you write in this book? Write in the book. Kom nu. Här, signal. Var är ni? Write in the book, my friend. Är den här på, eller? Är den på? Jo. Nice. Och här är något. Fröser. Ja, hänga till oss. Har vi hittat rummet ännu? Blir man tyst? Har du fått någon scan, eller? Show yourself. Det är någonsin lite item här. Någon måste ta bild. Show yourself. Har du hittat haunting i rummet eller? Nej, jag går inte med den kameran. Jag var ju runt med kameran, jag dog ju. Han hittade. Men det är på övervåningen någonstans. 10 FPS. Jag tror det är... Jag tar fan med Santa Maria upp alltså. Jag tror fan. Hon har slängt björn här. Hon lät som fan. Okej. Okay. Fyra. Vem har kamera? Instakamera? Hon ska ha mig. Jag har instakamera. Ja, du behöver ta en bild. Hon var i hallen. Vart är du, Ville? Uppe. Uppe. Här kommer en sniffare kommer och glider förbi. Vart är det jag ska ta den? Det dunks. Hon försvann. Nej, hon äter mig ändå! Hon äter mig! Akta! Jag kommer dö. Jag knäck! Jävla buggat det spelet! Du måste stänga dörren efter dig och så du inte kan knäcka det. Hon knäckte dig. Kameran funkar, hon är i rummet. Det är det här rummet, är det? Jag hittade ett yta. Ja, det är sovrummet. Ja. Nice. Jag är osäker det om det är det. Det finns ett item där inne. Det är Ghost Stores. Jaha. Hon gick till ett annat rum nu. Det är fullt på Ghost Stores här inne. Ja. Då är instakameran här. På min kropp. Gammaria. Fan vad svår de har. Min kropp är i vägen. Det är en... 9P350 signas ut. Stäng in den här. Fan, din kropp är så jävla. Vill inte hänga med? Den här måste vi ta in. Jag tar upp den till sovrum. Fan, gjorde du av sticken? Ja. Ställer jag Maria där inne, det går inte. Hon står här uppe på övervåningen. Maria, hon kan inte göra någonting av Maria. Björnen har inte någon. Snippan tyckte inte om den.
Hon är nere på... Har du instakameran på det, Ville? Nej, jag vet inte vad den är. Den här får du sätta upp. Instakameran är här, Ville. I vart jag tog. Jag går väl ner och tittar nu. Lux, jag kommer. Här är en tavla. Vad funkar det där? Vad funkar det precis då? Pinn i rummet, pinn i rumpan. Då slår du sönder hela en förhjärn. Då slår du sönder varje Santa Maria, du kan inte komma. Santa Maria här. Vad har vi för över alltså? Negativ 9350. EMF 34. 9P350. Santa Maria är broken. Negativ. Vadå alltså. Negativ? Har vi det också? Ja, visst. Men det är inte temperature zero. Det låter som det är... Är det zero eller negativ? Någon snackar eller något. Jag har inte kollat snackning. För det hon säger någonting. Det är som att hon andas jättetufft. Ja. Punkt. Jag vet inte om det gäller ju som voices. Voice spirit box. Voice in the heart. Det är mycket iten saker då. Är det zero eller är det negativ? Negativ. Det är Tonsen eller Titan här med. Vad fan har du gjort av instant kameran? Jag säger ju att den är här vid mig. Fan ska jag veta vad du är. Du såg ju vart jag dog. Nu har den där uppe. Vad är spiritboxen? Jag kommer här nu. Är det honom något? Hon är på saltet här. Ja. Står jag. Hon är här. Santa Maria, du kan inte göra någonting. Can't do anything. Jag kan inte slösa bort hela Santa Maria, inte vet. Det är snart slut säkert. Men saltet funkade inte. Det var nog... Saltet funkade, pinne funkade. Stenen? Var det? Flashad kamera har du gjort på nu. Ja, det funkar. Det är någonting kvar. Det är säkert exorcism. Så. Ja, vad det fräsa här. Ja, jag har lagt in lite hit. Var fan är spirit, eller spiritboxen? Jag hittar inte den. Jag tror att det är exorcism. Ja, jag är nästan säker på att det är det, men jag vet inte vad. Jag tror att det är det. Har man en extra Santa Maria kan man ta ut det. Har någon köpt en Santa Maria? Jag har en extra. Jag tror inte jag har. Jag har en extra, behöver det? Jo. Är den här använd? Ja, nästan. De håller bara lite tag. Fan, bränt salt. Men kom då, jag köper ut den. Vad, jag ska ta kort på det jävla itemet. Här är en med. Jag spånar fram då. Har du inte bett det utan skrap? Nej, för jag vet inte vad fan spiritboxen är, jag letat över det. Jag vet inte. Vilken jävla svårighetsgrad kör vi? De älskar att stå i sitt jävla rum alltså. Jag kommer med Maria. Nice. Ska jag sätta den? Lägger ni bara vid den där ute. Jag hittar fan inte... På andra våningen. Den måste ju ligga i bilen. Den verkar inte ligga här. Hon kommer upp nu. Jag håller i din kropp. Hon... Ska jag stänga dörren? Hon... Fan, hon bangat sönder dörren. Jag stänger igen. Nej, men jag vill komma in. Jag stänger igen. Vart fan är hon? Står där? Maria är ju på fel sida nu. Hallå, jag måste ge Santa Maria också. Ta den då. Ställ Santa Maria på nedervåningen bara. Men jag vet inte, nu. Ja. Spiritboxen är ju ett jävla härj som får tag i. Jag har sett honom vid dörren. Ja, var är Maria någonstans? Eller vad är det där itemet med nu?
osynliga itemet. Jag var på byrån. Byrån är i hennes rum där. Fan, står jag här inne och chillar jag, men tycker inte om det. Zombie. Där är den ju. Säkra ändå. Jag tog ju bild på den så den kom fram. Så jag hämtar den eller? Eller har du fått med den? Nej, men jag har tog fram den åt dig. Ja, jag går och hämtar den. Spiritboxen är ju... Dörren in. Och hon bankar sönder dörren. Och hon boxar sönder. Fan, det är hästen. Vad har ni med? Jävlar. I fan i mig alltså. Det är ju trappen igen. Spiritboxen är då. Det ser han. Spirit, can you hear me? You want to talk? Can you talk? Speak to me. Are you here? Hon är bakom dig. Can you write in the book? Hon är ju på. Tell me your name or... Is you here? Hello? Hon dog av salt, tycker jag. Vadå dog av salt? Hon står innanför det. Ja, så gick hon i saltet. Saltet exploderar då. Do you hear me? Hello? Fan, hon har bara exploderat. Det är... EVP är det. Va? Fan, hon släckte en lampa. Vadå EVP? Vad menar du? You who haunt this place, in the name of the Lord, I command you to go back to where you came from. Let your soul return to the earth, let your body return to the dust, so be the will of God. Hon dog va? Det vet jag inte. Vet inte. Tyckte du blinkade till blått på övervåningen? Ja, nej, jag var död, på övervåningen när jag såg honom. Fan, nice. Har du bärt ut hans kropp? Ja. För mig ser det ut som man ligger i lappen. Fan, Santa Maria är broken alltså. Fy fan, broken hon är. Hörru, jag ligger ju här uppe. Hon är inte ljuslös längre. Villa. För mig ligger han uppe i tårn i vatten. Han ligger i bilen och kilar i framsidan. Gör det? Du ska säga att jag kommer inte vara med 100%. Vad fan, då drar vi då? Jenko, han är inte ens inne i bil, jävla. Vad händer här? Det är fest. Jag ska köpa en termometer till nästa gång. Ja, jag tror inte att jag kommer få survive, för jag har inte det. Let's do it. Let's do. Let's do it. Jag är inte där. Kolla. Jag fick 0 för du bara inte in. Schysst. Megalur. Jag fick för cash. Du bara ljuger för fan, Ville. Jävla gris. Ja, det är svårt om han säger det i bilen och jag inte rör det så. Nah, man. Nah. Vad kult objekt. Fy